Vi har det haft EL-åra skifte i folkskolan. Och det är spännande att vi vidgera. Ändamålet är att få folkskolan än bättre, lägga mer i orske i kvantima. Och att tillja skolan så att han är mer spännande för alla nämningar. Mitt annat vi styrka till handaliga lärargrenar. Och eisne heter vi att styrka lärartime i allt ser att tutningar mycket. Tror att ta först och en trycka en goda orske i öllum timon. Här lärare kunde spara samman och få det bästa från hver en ör. Det så vi skiftar här ett område där i samband med folkhögskolan. Fra grejning och det är spännande att se hur vi heter kommer virka i värste. Men det är ju resten till att för att det ska virka så må läraren i skolan och hava. Gå vi skiftar så att han förstår inte på kortet och lofta att han är avbjörande som är. Så det är spännande där här vi liksom vidgera folkhögskolan och fyra att lägga mer i orske på en enstaka timme så att vi får en än bättre skola för det fjällbretta attarlige som ska ta vi i sin land.